Vi närmar oss våren och med det så är ju traditionen att SLHF rullar ut sina kostnadsfria utbildningar. Och i mars så börjar vi med utbildningarna. Det är i seminarieform, 3 timmar på eftermiddagen och 3 timmar på kvällen. Rör allting från introduktionsutbildningen inom frukt och grönt och inom delikatess till brand, HLR och även ergonomi. Ni kan läsa mer om det i utbildningsfoldern som fanns med i Stockholmshandlaren nummer 4. Ni kan också läsa mer om det på nätet och sen får ni ju alla mejl av mig. Där finns det också beskrivet. Så anmäl er och era medarbetare. Spännande saker i övrigt som händer under mars är 28 mars. Då pratar vi hållbarhet med Jens Dolk som bjuder oss på en lunch med bara produkter som är räddade från att gå i tunnan. Det kommer också vara hela filmjölksshowen från Jens. Anmälan till det och information kommer ut alldeles i dagarna. Och vi har även ostronprovning, ostronskola. Fantastiskt spännande event. Där vi går igenom 5 olika sorters ostron. Allt ifrån naturella till avbrända med brännare till med olika såser, tillbehör. Och vi testar allt ifrån iskall konjak till stout. Anmäl er till det. Det här gör vi tillsammans med Victualia-handlarna. Mer information om det här kommer på mail från mig och finns på nätet.